everyone. My name is Dennis, and I can sing a song to you. It's Björn Rosenström's Egon, and here is it. Wait a second. Egon, han skulle fylla fem år nästa dag, för han var fyra år. Han undrade mycket vad han skulle få till present. Han sa till sin far: jag vill ha tre skor, nötter och långfil och kuben och sågspån och müsli och en kratta. Nej, hans far, allt det där du redan har, du har allt utom en get. Nej, sa också hans mor, du har varit dum, av mig ska du få lite stryk. Men Egons pappa sa det, du ska få något bättre än en spade, vad sägs om en get? Ha, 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 ha. Och Egon gick och la sig. Han drömde en dröm om vad han skulle få i present. En dröm om tre skor och nötter och långfyll och koben och sågspån och müsli och en kratta. När han vaknade nästa dag fick han en get som hette Ralf. That was my song. I hope you like it. And wait a second. Here's our Egon cat. Cat. Say hello to the camera. Yeah, just like that, yeah. We'll see you next time. Bye-bye.